Du behöver inte ta lång tid att laga mat med termos. Pasta till exempel brukar ofta gå väldigt snabbt att tillreda. Här har jag en portion snabbmakaroner. Det är knappt 2 deciliter. Och den ska jag tillreda idag. Eftersom makaroner är ganska snabba att tillreda så behöver vi inte låta termosen stå i 10 minuter på förvärmning. Det räcker med att bara skölja igenom den. Så det är vad vi kommer göra. Pasta generellt sett behöver inte ta mycket mer än dubbla tiden. Det vill säga, du tar dubbla koktiden som står på förpackningen. På de här står det 3 minuter. Så vi kommer låta dem tillredas i 6 minuter. Står det 7 till 8 minuter. Låt dem tillredas i 15 minuter. Står det 11 till 12 minuter. Så låt dem tillredas i 20 till 25 minuter. Men man lär ju sig bäst vad man gillar genom att experimentera. Så de här tiderna är inte skrivna i sten. Testa med lite mindre, testa med lite mer tills du hittar det du gillar. Så vi börjar med att värma upp termosen. I det här fallet behöver vi inte lika mycket vatten och det behöver inte ta lika lång tid. Skruva på locket ordentligt så att vi inte spiller. Sådär. Det räcker. Kan vi ställa det åt sidan. Och så häller vi i makaronerna. Så. Och så kokar vi upp vattnet. Jag kokade nyss så det borde inte ta så lång tid. Sådär. Då kokar det. Ordentligt. Och så fyller vi termosen med vatten. Det ska inte bara täcka. Det ska fylla upp till strecket. Om det finns ett streck. Har man i för mycket vatten så kommer det rinna över. Så att det är en markering eller ett streck här någonstans. Då kan vi ta den här med oss någonstans om vi vill. Eller bara låta den stå. Jag har ställt mobilen på 6 minuter. Så vi låter den gå. Och så. Då var det klart. Och under tiden så har jag hämtat en mugg och en tepåse. Vattnet som vi hällde av tidigare, även om det har stått här några minuter, är alldeles utmärkt för att brygga lite te. Så, då är det dags att öppna. Mm.
Jag undrar varför det låter så, så för att luften expanderar när den blir varm. Så. Då ser det ut så här. Så vattnet täcker fortfarande pastan mer än väl, så vi behöver hälla av så att pastan syns. Vi häller inte av allt. Utan vi häller av så mycket att pastan nu sticker ut över vattnet. Lite vatten kan det vara kvar, för det ska vi använda. Den här mängden dock har jag hällt av. Så den ställer vi åt sidan. Den ska vi använda senare. Nu är det ju så att man oftast inte äter pasta bara som den är. Utan man har någon form av sås till. Och då kan man tillsätta en sås man gillar. En sån här pastasås till exempel. Kan man förvara i rumstemperatur. Den räcker länge, den håller länge. Nu ska vi se här. Den här håller till, ja, bäst före datum sista juli 2023. Men den går att använda även långt därefter. Torkade såser håller ännu längre. Så ska vi se här. Den här har bäst före i mars 2024. Jag köpte de här samma dag. Så man kan välja vad man vill ha. Såna här är det alltid bra att ha hemma. Men såklart så kan man ju ta det man har. Om du inte skulle ha specifikt pastasås så kan man ta en varma koppen. Här är en varma koppen tomatsoppa. Funkar alldeles utmärkt. Men idag ska vi ta lite carbonara. Och det är av den enkla anledningen att den är redan öppnad. Så den tar vi först. En vanlig enkel knorr carbonara. Och den här innehåller, ja, skulle jag säga, två till tre portioner av sås. Beroende på vad man vill göra. Men den häller vi i här. Och så rör vi om. Om man tycker det blir för torrt kan man hälla tillbaka lite vatten. Jag tycker det här är alldeles lagom. Ser det ut. Nu är det här färdigt att äta, så man kan antingen ta det direkt ur termosen eller servera om man vill. Det ser rätt trevligt ut så där. Så har vi oss en trevlig liten skål med makaroner carbonara. Och det på under 10 minuter. Helt okej. Okay.